Hej och varmt välkomna till 5 minuter med Johanna Ode om bostadspolitik. Boverket har fått ett uppdrag av regeringen om att titta på den här frågan om hur man kan omvandla lokaler till bostäder. Johanna, kan inte du berätta lite mer om det här uppdraget? Självklart, Håkan. Det här var ett uppdrag som Boverket fick i november och som var redovisad igår. Och i själva uppdraget så ligger det att regeringen vill att Boverket titta på om det finns hinder och i så fall vilka för att omvandla lokaler till bostäder. Och det kan då alltså handla om, jag tar ett exempel från vår egen verksamhet i Riksbyggen, så gjorde vi ett projekt förra året i Skellefteå där vi omvandlade lokaler i bottenvåningen som inte användes längre, som blev 4 nya bostäder. Så det kan handla om, det kan också handla om hela kontorsfastigheter eller vindsförråd som omvandlas och blir bostäder. Och det här vill regeringen se om det finns hinder för det här. Och bakgrunden till uppdraget är att regeringen ser att det kanske kommer bli ökad tillgång på såna här typer av lokaler. I pandemins spår så ökar ju e-handel och distansarbete. Och då vill man att Boverket skulle titta på om det finns några hinder, antingen i regelverk eller i styrmedel. Och vad det gäller regelverk så pekades regler för planering, byggande och hyressättning ut. Och vad det gäller styrmedel så pekade inte regeringen på något speciellt i själva uppdraget. Men styrmedel kan vara till exempel ekonomiska styrmedel, avgifter, skatter, bidrag. Så det är det. När ska man liksom komma loss med det här och att det här ska kunna bli verklighet? Det tror jag kommer dröja ett tag. Om man tittar på vad Boverket har kommit fram till så är det att de har identifierat 4 olika hinder. Jag kan redogöra mer för dem, men det handlar om att Boverket har inte föreslagit konkreta åtgärder. Det ska sägas att de hade väldigt lite tid för det här uppdraget. Så innan någonting ska bli verklighet, då krävs det helt enkelt mer utredningsarbete. Vad tycker du om det här egentligen? Är det en bra idé att driva den här frågan? Ja, men det tycker jag. Det ska sägas att potentialen är inte gigantisk såklart. Utan det handlar kanske om ungefär 2 500 lägenheter per år, varje år, som omvandlas på det här sättet. Om man då sätter det i relation till att det tillskapas totalt 50 000 nya lägenheter varje år, så är det här naturligtvis en liten del. Och syftet med uppdragen från regeringens sida är naturligtvis att öka den delen. Men potentialen är ju inte gigantisk såklart. Ska man se lite mer som många bäckar små, liksom, att det här ändå blir ett bidrag? Så jag tänker så, att det är ändå väldigt positivt att regeringen vänder och vrider på alla stenar det behövs för att komma till rätta med bostadsbristen som vi har runt om i Sverige. Och det är också positivt ur ett hållbarhetsperspektiv att titta på hur kan vi nyttja de byggnader som vi faktiskt redan har. Men det är ingenting som kommer göra att vi behöver slå av på byggtakten i nyproduktionen på många år, utan det gäller att det fortsätter att ticka på också. Just det. Men om man ska bygga om en lokal, det här är kanske en lite knepig och teknisk fråga, men ändå liksom bara, hur pass svårt är det egentligen om man har en befintlig lokal och göra den till bostäder? Ja, det beror ju väldigt mycket på. Ett av de hinder som, och de här 4 som Boverket har identifierat, det är just om vad har byggnaden för tekniska förutsättningar. Det finns ju byggnader som är svårare eller lättare att omvandla såklart. Men det handlar väl mest om tid och pengar, hur mycket vill man lägga in. Men Boverket lyfter fram då att det är särskilt svårt med byggnader med det stort djup i byggnaden. Där kan det vara svårt att få till dagsljuset och få till en bra planlösning. Men däremot om det finns byggnader som kanske har använts som bostäder på 60- eller 70-talet och göra om dem till bostäder igen, det är naturligtvis lättare. Har du någon som har känsla för egentligen så här, de här lokalerna som man tänker på? Var finns de egentligen? Det är svårt att säga. Det kan ju vara, Boverket har tittat på både att det kan vara enskilda lägenheter eller enskilda lokaler i en byggnad. Men det kan också vara stora hela fastigheter.
Så Boverket har inte tittat på potentialen eller olika lägen så konkret. Utan fokus är på de här fyra hindren. Och då är det som sagt, förutom de här byggnadstekniska förutsättningarna, så pekar Boverket också ut att det kan finnas krav i vid ombyggnation, det som i plan- och bygglagen kallas för utformningskrav och tekniska egenskapskrav. Att det är ett svårtolkat regelverk, vilket i sig kan utgöra ett hinder. Och Boverket pekar också på att det kan finnas fördyringar i skattelagstiftningen när man gör den här omvandlingen. Och det sista de lyfter är också hyreslagstiftningen. Där har vi någonting sedan 15 år tillbaka som kallas presumtionshyror, som man införde för att möjliggöra högre hyresnivåer i produktion. Och det kan man använda i lokaler i befintliga bostadshus. Men det är lite otydligt om det kan användas när det handlar om att omvandla ett kontorshus. Om du slutligen, Johanna, skulle få göra ett medskick till den här utredningen, vad skulle du vilja lyfta då? Ja, utredningen är klar. Boverket har lagt tillbaka bollen till regeringen helt enkelt, i och med att de överlämnade det här igår. Så att nu handlar det om att regeringen och regeringskansliet behöver titta på hur kan man gå vidare. För det här är ju inga konkreta åtgärder, utan det här är ju hinder som identifierats. Då behöver man titta på, okej, hur tar vi nästa steg för att identifiera möjliga lösningar? Just det. Ja, bra. Men då, Johanna, då är vi klara faktiskt. Vi har nått våra 5 minuter idag. Och nu blir det ju ett litet, eftersom att det är sportlov nästa vecka, så blir det ett litet sändningsuppehåll på en vecka. Men sen är vi tillbaka med nya avsnitt om bostadspolitik. Jajamensan. Då vill jag tacka till alla er som har tittat, och tack till dig, Johanna. Tack. Vi ses igen. Jag heter Håkan Andersson, jag jobbar som presschef på Riksbyggen. Tekniken för den här sändningen, den sköttes av Christian Bengtselius.